Jävla bort. Det är så jävla mardröm. Det är poliser som är här och inte pratar med oss. Men vad är det du säger nu? Vad sa du för någonting? Vad är det för någonting som har hänt? Hallå? Simone? Hallå? Vad är det som har hänt? Ja, det är en liten kille som har blivit bortförd. Här?